här har vi två olika Revolution, eller Rixxix-modeller från Revolution. En Dual Pack och en Dual Pack Light. Light kostar lite mindre och har lite mindre funktioner och fack, men är en väldigt bra bag. Kommer gå in mer på den snart. Om vi börjar med att... Det här är då den vanliga, svart. Medan den här färgen heter Universal Camo. Om vi går in på utrymmet i bagarna, så har båda bagarna ett väldigt stort överfack här. Om vi kommer lite närmare så kan man få plats med en hel del grejer. Här är en jacka. Ganska mycket plats där. Om vi går in på light-modellen och visar samma fack, så är det en liten skillnad att dragkedjan går hela vägen ner hit. Vilket gör att facket nästan upplevs lite större än i den vanliga modellen. Eftersom man får en mycket större yta att öppna den på. Så här ser facket ut där. Och om vi sen går in på sidofacken, som båda bagarna har två stycken av. Här har vi dem. För till exempel handdukar eller ja, vad man nu vill ha där. Plats. Fyra handdukar i varje ungefär. Har då två på varje sida, båda bagarna. En liten skillnad mellan bagarna är att light-modellen har två stycken vattenflaskhållare på sidorna. Här är en och där är en andra. Om vi då, här är en ganska 33 centiliters flaska. Den kommer efter ett tag ramla igenom botten. Om den är så här liten flaska, eftersom om vi vänder den här på ner. Det som tar emot här är ett band. Så om du har en flaska med en bredare botten, då kommer det funka hur bra som helst. Men har du för små flaskor som små burkar eller 33 centiliter, så kommer den ramla igenom. Icke-light-modellen har inga sådana vattenflaskfack. Däremot så har den två stycken nätfickor, en på vardera sida. Så man kan få plats med minidiskar. Man kan även trycka ner ett par diskar om man så vill. Sen har vi då... Ja, vi kan gå in på diskfacket. Just nu finns det... I det här packet, eller facket fullt, finns 11 stycken drivers och 3 midrange. Och facket på light-modellen är då lika stort. Så här går det ut och tar ut diskarna. Sen kan vi gå in på facket här uppe på framsidan. På originalmodellen så är det en dragkedja. Den kan plats med en mobil, plånbok, lite vad som helst. Finns även en nyckelhållare. Den här nyckelhållaren finns även på light-modellen. Men då finns den i det stora facket där. På light-modellen så är det här framfacket, eller vad man kallar det. Den har ingen dragkedja, utan är mer till som ett putterfack. Så du får plats med en 2-3 putters i. Om vi sen går in på ramen här inne, där diskarna ligger, så är det en frame roll cage, heter den. Och om vi kollar lite närmare så ser du den här. Och jag har tagit med mig lite delar till en sån ram, som jag tänkte visa hur man sätter ihop. Här är då sidodelen. Och här är två stycken, trycker ihop den här, sådär. Så ska det sitta en likadan här. Där kan vi trycka dit den också. Sådär. Så finns en vägg som skiljer diskarna åt, om man nu vill det. Så man sätter in sådär. Och sen sätter man in den där och sätter dit en till vägg här. Själva väskorna väger väldigt lite. Den här väger 1,6 kilo, medan den här
Light-modellen bara väger 1,2 kilo. Och kvaliteten, den här är gjord i, de är båda väldigt bra kvalitet väskorna. Den här väskan är min egen och jag har haft den i 2 år. Och jag har faktiskt inte sett något, den har inte gått sönder på något sätt. Den är i princip inget slitage överhuvudtaget. Light-modellen har jag haft i ett halvår, samma där. Mycket bra kvalitet. Och den här är gjord i 1000D Kondura kvalitet, medan den här är gjord i 1000D varvat med 500D. Och ja, det var väl det. Jag kan sätta på den på ryggen så ni får se hur den ser ut. Jag sätter i lite. Sådär. Sådär ser den framifrån. Har, originalmodellen har en 2 stycken bärremmar här framme så den blir lite mer avlastad på ryggen. Det har inte Light-modellen.